För att göra sina första poäng både mot Dalen. Och AIK har ju inte saknat lägen. För ja, i serien gjort del poäng då i Svenska Cupen, Jola. Nu slarvar man Inge som är läget i mål! Och den där spelaren ska man minsann akta sig på att ge bollen. Inge som är ju stekhet den här säsongen. Liberg fastnar lite med fan. Nu framöver Terjesen! Och då är det straff. Landsmannen. Kompisen. Tony Gidske. Mot Ödman. Gidske! Lyckas inte lyfta in den här Ödman. Nu är det mitten. Rolin trycker direkt utan att tveka. Hedin sparkar undan bollen gånger två. Malmgren. Tappen för Jakobsson. Hittar in i mitten till Bäckman. Ja, det är vackert spelat. Och Bäckman kvitterar till 1-1. Lindén. Så den är rakt på Ingesson som får lite yta. Ingesson går inte bara för att spela. Tarenius som hittar i mål. Pelle Tarenius framspelar utav den då om inte Joel Ingesson som är 1-1 i matchen. Fast ni läser man föredömligt. Hedin sätter full fart och den är ju en styrning på Ingesson som är tvåmålsskytt. 2-1, samma som tröjnumret där. Och Mullsjö återtar bollen då med minuten kvar i 5-4 spelet. Då smäller det. Det är Oskar Malmgren. Och det är blott andra målet i powerplay för Mullsjö den här säsongen. Men det kommer i ett axelviktigt läge. Så bort den där bollen och får läge för Dennis Svensson. Spelar fel, eller ska vi säga att Palmqvist läser den där. Palmqvist för Terjesen i mål! Och då är Palmqvist i poängprotokollet igen. Och Mullsjö som visar att kuppen är en sak. SSL en helt annan. Jakobsson ändå på en touch på det där och reducerar till 2-5. Och beskriver siffrorna 2-5 efter den. Tidig period med ganska så god kontroll. Det är...